Definitionen är att det är mat med dokumenterad hälsoeffekt. Så det är till exempel Bezel Proaktiv, Benicol, Proviva, Cultura yoghurt och så. Den typen av mat. Probiotika har varit ett väldigt stort område för oss. Vi jobbar med alla marknadsledande och gör studier åt dem samtidigt och utvärderar deras dokumentationer. Så det gör att vi kan ju liksom, man kan ju inte liksom säga att det här är en idé som vi vet har funkat hos någon annan och dra det vidare. Utan där är ju vi tysta och lyssnar vad företagen har för tankar och idéer. Och allting måste ju komma ifrån marknaden givetvis. Hur ser vi på det här? Finns det en marknadspotential inom det här området då? De senaste åren har ju probiotika varit väldigt, väldigt hett alltså. Och det är det fortfarande. Nu är det väl en risk att med den här listan med tillåtna hälsopåstående som släpptes, 222 stycken hälsopåstående som nu granskade och godkända inom EFSA, där finns nästan ingenting på probiotika. Och det har också varit väldigt, väldigt svårt för företagen att komma fram och få en produkt godkänd med ett hälsopåstående. Och i mångt och mycket har det att göra med att det finns många studier gjorda, men de har kanske inte haft den kvaliteten som efterfrågats och man har inte heller beskrivit produkten tillräckligt väl. Men probiotika är ett viktigt område. Prebiotika börjar komma mer och mer. Det har varit, eller är ett svårt område ska jag säga, av den anledningen att det blir väldigt svårt att blinda de studierna också. Vi ska göra en studie där vi har två olika bröd. Och bara du tittar på bröden så kan du nästan direkt se skillnad på dem. Och då kritiseras det här väldigt, väldigt hårt från en del läkare och även ibland myndigheter. Då, man säger att ni kan inte blinda det här och då är det svårt att lita på resultaten. Konsumenternas kunskap har ju ökat de senaste åren. I alla fall tycker jag att det är så ur mitt perspektiv. Alltså, när man själv var liten så kanske man förstod det här med att det var nyttigt att äta 68 skivor bröd per dag. Men idag pratar man om frukt och grönt, minska mättat fett och sånt. Och det är inte många år sedan som man pratade om att det var svårt att bara prata om enkelomättat och fleromättat och mättade fettsyror. Men det tror jag att många har lärt sig redan idag då. Många konsumenter är väldigt duktiga. Eftersom vi gör sådana här kliniska studier och då annonserar efter friska, frivilliga personer som är med, så ser vi att det är många som responderar och har stort intresse och kunnande. Så att folk har börjat förstå att det finns ett samband mellan vad jag äter och min hälsa och att man vill leva längre och må bra. Alltså. Men det är svårt att komma ut med budskap, helt klart. Ja, påverkas gör man alltså. För att man ser just vilken enorm effekt man med ganska små medel ändå kan få. Jag försöker att följa kostrekommendationerna som vi har i Sverige eller i Norden. För de är ju lika. Med äta frukt och grönt och minska på intag av mättat fett och sådana saker. Äter väl inte idag så många specialprodukter ännu, eftersom jag tack och lov än så länge har klarat mig bra när det gäller kolesterol och blodtryck. Men om jag skulle se att jag behöver den så skulle jag inte tveka att använda de produkterna som finns som har visat effekter på dessa områden. Alltså. Probiotika är ett jätteintressant område som jag tycker om och provar rätt många av de produkterna som finns på marknaden. Och där tycker jag att de har faktiskt en bra effekt. Alltså, det är många studier som har visat det. Men alltså, det är ju väldigt svårt med ekologiskt att visa att det har någon ytterligare hälsoeffekt kontra en konventionell odlad morot till exempel. Den ekologiska moroten kan innehålla någon högre halt av någon substans. Men hur skulle du visa att den faktiskt då är nyttigare än en konventionell? Det blir väldigt svårt. Men däremot så kan man ju mycket väl prata just om att använt mindre kemikalier. Och vissa personer föredrar att äta den typen av mat. Den kanske mer närproducerad. Och det tycker jag är väldigt bra för mig. Och det vill jag stödja. Sådana aspekter kan man lägga in i det hela. Sen tror jag det blir väldigt svårt om till exempel då Proviva ska göra sin blåbärs Proviva och den ska då vara
lokalproducerad i man gör på två olika orter i Sverige till exempel, för då får man inte volymfördelare och sånt. Så där blir det nog lite svårt. Alltså. Men båda aspekterna tror jag behövs för att folk ska få upp ögonen för kost och hälsa och hur man ska äta och sånt. Alltså.